Shipwear. Nu är en idé som jag har stulit på nätet. Såna här skor. Ibland så kan man ju tycka att de behöver vara lite mer vattentäta. Man klarar lite mer. För att fixa det så behöver man bara ett ljus och en hårtork. Man tar helt enkelt ljuset och så gnuggar man in skon så att stearinet och det vaxet som finns i den här fastnar på skon. Här skulle man ha kunnat när man var ung, sprang runt i såna här skor och blev blöt om fötterna ofta, va. Då tar man hårtorken, så värmer man. Och så kanske till det viktigaste då, funkar det? Nu kommer det spännande. Nu tar jag vatten. Ja, först tar jag en skon som är obehandlad. Och då vet ni vad det blir. Det blir sjöblött med en gång, va. Sen stänker jag på vatten här. Det blir som pärlor som man kan skaka av så här, va. Leta alltid efter hikes på nätet. Det är stulna idéer som förgyller din vardag. Tack för mig. Vi ses på nätet.